Hallå där, välkommen till Aktieanalytikern. Det svänger på börsen. Igår var det muntra toner när den amerikanska inflationen fortsatte ner. Idag är det dystra toner när den svenska inflationen fortsätter upp, eller i alla fall ligger kvar i ungefär samma nivå som innan. Dessutom ny bankoro. En schweizisk bank har tydligen lite problem. Och det är lite oklart i nuläget hur det kommer utvecklas, men det skapar oreda på marknaden. Vilket som väger tyngst här just nu, svårt att säga kanske, om det är inflationen eller den schweiziska banken. Men just nu så är Stockholmsbörsen ner drygt 3% och det får man ju nästan kalla för ett litet ras kan man ju säga. Ja, och det är ganska breda nedgångar, i alla fall om jag tittar på min portfölj så är det egentligen ingenting speciellt som sticker ut, utan det är nedgångar lite generellt. Och schweiziska banken har jag inte egentligen så mycket att säga om. Det finns ju en oro såklart när det skapas en sån här situation när någon stor bank, och i det här fallet då i Europa också. De andra bankerna som har haft problem var ju amerikanska. Och blir det en bank i Europa så kan det ju finnas lite mer tydliga kopplingar till andra banker i Europa som har med den här schweiziska banken att göra. Så att det råder lite oklarhet just nu och det skapar oro på marknaden. Jag tror dock, min känsla säger mig, att oron är lite överdriven som den brukar vara. Men det är bäst att inte säga för mycket. Vi får se, vi får följa utvecklingen helt enkelt, se hur det blir. Den svenska inflationen däremot kan man ju tala lite om. Det har jag ju gjort hundratals gånger förut. Och jag kan konstatera att jag hade fel i min prognos. Jag trodde att inflationen skulle vända neråt. Någon gång under vintern har jag ju sagt, alltså någon gång i december till februari. Nu var det februari månads siffror som presenterades. Inflationen vände inte ner. Förvisso så ligger den kvar på ungefär samma nivå om man räknar med energin, för att energipriserna har ju nämligen fallit här på senare tid. Och det är ju bra, så långt är allt väl. Men det är väl också det enda som är väl. Nej, om man räknar bort energin, och det är väl lite rimligt att göra det, för att eftersom energipriserna har svängt så mycket upp och ner under det senaste året så är det ju lämpligt att räkna bort dem när man ska titta på inflationen för att man inte ska få någon skevaktig bild. Och räknar man bort energipriserna, då har inflationen stigit, alltså i årstakt, februari jämfört med februari förra året, plus 9,3%. Det är ju inte bra. I januari motsvarande siffra, januari jämfört med januari, alltså 8,7%. Detta är alltså exklusive energin då. Och den största anledningen till att inflationen stiger är att matpriserna fortsätter stiga. I februari steg de med 2,8% jämfört med januari, och på ett år har matpriserna stigit med, jag såg faktiskt två olika siffror, 21 eller 22%, det spelar inte så stor roll vilket, väldigt kraftigt, drygt 20% säger vi. Och jag har ju hela tiden suttit här och hävdat på kanalen att jag tittar ju lite framåt i tiden. Det är så jag alltid gör när jag investerar, och jag tittar då framåt ett år ungefär och tänker mig hur kan situationen tänkas se ut då. Och den här siffran som nu har kommit nu då, ändrar den min syn på tillvaron? Eller alltså hur jag ser på tillvaron framåt i tiden? Nej, det gör den inte. Snarare tvärtom. Att matpriserna har stigit så här oerhört kraftigt nu på slutet tycker jag indikerar att, som jag ser det i alla fall, så är matpriserna väldigt nära en topp. Under det senaste året så har allting gått emot matprisutvecklingen kan man säga. Ett krig startade i Ukraina förra året när Ryssland då invaderade Ukraina. Det skapade oreda i livsmedelsbranschen, drev upp priserna på åtminstone vissa varor, vete till exempel som är en stor vara, eftersom Ukraina exporterar mycket av det och nu inte kan göra det i samma utsträckning. Sen hade vi ju liksom en allmän inflation dessutom som var i antågande för ett år sedan och sen som har tilltagit då under året. Dessutom en försvagad svensk krona, vilket innebär att när vi importerar saker, vi importerar mycket mat, så blir den dyrare att importera eftersom kronan är svagare jämfört med till exempel dollarn och euro. Så då blir det dyrare av den anledningen.
Så att flera saker har så att säga gått emot matprisutvecklingen. Så det är inte konstigt att matprisen har stigit. Men när jag då tittar ett år framåt, hur tror jag att det kommer se ut då? Kommer den svaga svenska kronan att försvagas ytterligare? Svaret på det är nej. I alla fall kommer den inte försvagas lika mycket. Och inflationen är ju skillnaden mellan hur det var året innan. Så att även om den skulle försvagas lite till, men inte lika mycket som den försvagats under det senaste året, så kommer det få ett positivt utfall på matpriserna. Och allt annat som importeras. I inflationshänseende alltså. Dessutom så är ju den amerikanska inflationen, den faller. Jag tror att det kommer även påverka hitåt. Fick producentpriser i USA presenterades idag. De har fortsatt falla, dessutom ganska kraftigt. Om producentpriserna faller så blir det ju billigare i konsumentledet så småningom också i hos slutkunden så att säga. Så det är också en bidragande faktor som jag tycker är väsentlig. Vad hade vi mer då som jag tänkte ta upp? Världsmarknadspriserna på livsmedel har ju faktiskt fallit under det senaste året. Fraktpriserna har fallit. Dock tar det tid innan sånt slår igenom. Så att jag ser det som att matpriserna är väldigt nära sin topp. Antingen var detta toppen i februari eller så kan toppen ske kanske i mars eller april också. Jag vet inte exakt, men det är i alla fall antingen nu eller i den absoluta närtiden framåt. Och tittar man då ett helt år framåt, då kommer alltså, som jag ser det, matpriserna ur ett inflationsperspektiv påverkar inflationen kraftigt neråt. Precis som matpriserna under det senaste året har påverkat inflationen väldigt mycket uppåt. Så det kommer få motsatt effekt nu. Att matpriserna stiger med över 20% på ett år, det är liksom helt orimligt. Det finns liksom ingenting som egentligen talar för att matpriserna skulle fortsätta öka i pris i närheten av den nivån. Och om inte matpriserna ökar lika mycket så påverkar det inflationen neråt. Så även om matpriserna till exempel skulle öka med 10% under det kommande året så skulle det ändå få en positiv effekt på inflationen. För då ökar de inte lika mycket som de har gjort året innan. Och det är skillnaden mellan de två åren som utgör inflationen. Så att det gäller att hålla isär begreppen här alltså. Just för att matpriserna har ökat så oerhört kraftigt under det senaste året och varit den störst bidragande faktorn kan man säga till inflationen. Den enskilda faktorn. Det finns många andra saker som har stigit i pris också. Men jag ser framför mig att matpriserna kommer att påverka inflationen kraftigt åt andra hållet kommande året alltså. Men exakt när de startar och sjunka, det är jättesvårt att säga, men jag tror att när de väl börjar sjunka så kommer de sjunka kraftigt och det kommer påverka alltså inflationen kraftigt neråt. Och så min syn är densamma. Närmsta månaderna, jättesvårt att säga som vanligt, som jag säger om börsutveckling och allting, jättesvårt att säga om. Men om man tittar helt år framåt i tiden, då tror jag läget kommer vara helt annorlunda vad gäller inflationen. Mycket då tack vare att matpriserna inte alls kommer ha samma prisutveckling som de har haft det senaste året. Det kan ju till och med bli så att matpriserna sjunker. Det skulle få en väldigt stor påverkan på inflationen. Men det räcker alltså att matpriserna bara stiger i lite mer rimlig takt så kommer det få stor påverkan på inflationen neråt alltså. Ja, jag hoppas ni hänger med på hur det här fungerar med inflation. Inflationen är alltså skillnaden mellan året innan. Så jag är egentligen rätt lugn. Min syn har inte förändrats. Märkbart egentligen. Den är densamma. Och det viktigaste som jag ser det är hur det fungerar i USA. Och inflationen har fortsatt ner där. Nu kom producentpriserna idag som faktiskt var betydligt lägre än marknadens förväntningar. Och det talar för att inflationen kommer fortsätta falla. Precis som jag har talat om tidigare. Och den svenska inflationen, den kommer också börja falla. När som helst. Jag vet att jag har sagt det. Jag trodde det skulle ske någon gång under vintern. Men det kan bli att den börjar falla i mars istället.
eller möjligtvis april. Det spelar egentligen inte så stor roll för min del i alla fall. Utan det viktiga är att den kommer falla. Och att den kommer falla desto mer. Och ju mer den, så att säga, som matpriserna nu till exempel. Ju mer matpriserna hinner öka innan det vänder, desto kraftigare blir vändningen åt andra hållet. Så att jag tycker nästan att detta är som en straffspark mot öppet mål. Så självklart tycker jag det är att inflationen kommer falla kraftigt under det kommande året. Det är bara, jag kan inte säga exakt när det vänder. Men det kommer vända i närtid. Jag är helt övertygad om det. Och det kommer påverka synen på ränteutvecklingen. På ett helt, alltså blir en helt annan syn än den som råder just nu. Nu är det en massa oro kring, nu är det oro kring banker. Och nu är det oro kring att räntorna måste höjas mycket för att få bukt med inflationen. Och i det korta perspektivet så kan det mycket väl bli så. Men för min del, jag bryr mig faktiskt inte. För det är samma sak där. Ju mer räntorna hinner höjas innan synen förändras, desto fortare kommer räntesänkningar att komma in i bilden. För då kommer det bli tydligt att räntorna höjs för mycket. Och då måste det åtgärdas. Så att ju mer desperata handlingar som sker nu, desto mer sannolikt blir det att det också blir desperata handlingar fast åt andra hållet. Så det är likadant med inflationen liksom. Ju mer den trycks upp i närtid, desto mer kommer den falla därefter. Ju mer räntorna trycks upp i närtid, desto mer kommer de att falla därefter. Det är min syn på framtiden närmsta året. Och påverkan på börsen, hur konjunkturen kommer bli av allt det här oredan, det får vi ju se. Jag tror, som jag sagt förut, vissa branscher kommer få mer stryk än andra. Det kan vara lite klurigt att fundera ut där hur det ska gå. Jag har ju valt att flytta över en hel del pengar till räntekänsliga aktier. Just av den anledningen att när synen på räntan förändras så tror jag att de aktierna kommer repa sig. Jag tror inte de kommer nå några nya toppnivåer, och det är jag inte ute efter heller. Men från de här nivåerna som är nu så ser det som stora, väldigt stora möjligheter att kunna tjäna bra med pengar på ganska kort tid. Och jag sitter och funderar om det är så att jag ska göra ytterligare förändringar på portföljen. Jag har inte gjort någon förändring hittills idag. Men till exempel om jag tittar på... det var väl till exempel SBB har ju fallit under 15 kronor. Tycker jag börjar se riktigt, riktigt lockande ut. Till exempel, ska se vad den står just nu så jag inte säger fel. 14,60 står den i, ner 4,5% idag. Det tycker jag är ett väldigt lockande pris på SBB till exempel. Så att jag har ju sålt av lite SBB innan då när den stod runt 20 kronor. Så att, och det var ju inte länge sedan. Så att, det visar ju på hur lättfotad marknaden är. Alltså det är inte alls länge sedan som SBB. Jag ska ta mig en titt här bara för att den var ju uppe på nivåer som... Jag ska bara säga detta bara för att liksom visa lite hur... Att det finns liksom en rimlighet i det som jag säger här. Den 2 februari till exempel. Det var precis då när börsen hade precis gått upp kraftigt under januari månad. Det var en väldigt bra, generellt bra januari månad. Och då var SBB-aktien uppe i 22,50 ungefär. Vi snackar alltså 1,5 månad sedan. Och nu står den alltså under 15. Och så som jag då tänker, det är liksom hur mycket procent skulle man tjäna om aktien skulle ta sig upp till 22,50 igen där den var för 1,5 månad sedan. Ja, det är ju drygt 50% det. Det är inte så illa. Och det är så jag tänker. Från de här låga nivåerna så finns det mycket pengar att tjäna om de här aktierna bara får lite positiv energi igen. Och om man då backar 1,5 månad i tiden och tänker, hur var egentligen läget då? Ja, vi hade hög inflation då också. Vi hade att det var räntehöjningar på gång. Det var visserligen en liten annan ton vad gäller räntorna. Det var lite mer optimism som rådde då jämfört med hur räntorna skulle utvecklas. Men det var fortfarande tal om att räntorna skulle höjas mer. Ändå så var alltså aktien uppe på 22,50 och nu är den nere på 14,60. Bara för att ta SBB som ett exempel alltså.
Och det visar hur otroligt nervös och lättfotad marknaden är alltså. Den kan verkligen springa iväg väldigt hastigt åt det ena hållet för att sen tvärdyka åt andra hållet och sen repa sig igen åt andra hållet. Det är precis det här jag är ute efter. Jag är inte ute efter att SBB ska springa upp till 50 kronor eller någonting. Det är inte det jag är ute efter alls. Jag skulle vara alldeles utmärkt nöjd om de springer upp till 25. Då kommer jag antagligen att lätta på mitt innehav eller sälja av hela. Och det är precis det som jag är ute efter. Att synen på räntorna, ränteutvecklingen, i takt med att inflationen kommer falla så kommer synen på ränteutvecklingen att mildras. Det kommer bli mycket mer lättsam syn på ränteutvecklingen, inte alls lika fullt av oro. Och då tror jag att många räntekänsliga aktier kommer få ny energi. Och det är det jag alltid sitter och tjatar om här på kanalen. För att jag tror att många fastnar i det som är här och nu. Och blir rädda och oroliga. Och jag vill bara förmedla. Jag vill inte tala om för dig hur du ska göra. Naturligtvis, det är bara du som kan avgöra det. Men jag vill förmedla min syn. För att liksom. För att jag känner inte mig orolig. Och då tänker jag att då finns det en poäng att jag gör den här typen av filmer där jag talar om att jag faktiskt inte är orolig. Utan för mig så är det som jag sa innan, straffspark mot öppet mål, att det här kommer vända. Det är bara det att det är lite trögrörligt. Det är som en Finlandsfärja. Den vänder inte på nolltid. Men när den vänder så blir det tydligt att det går åt andra hållet. Och det är så det kommer bli med inflationen och räntorna, som jag ser det. Och därför är jag lugn. Jag bryr mig egentligen inte. Det enda som jag fokusera på det som vanligt. Ska jag göra några omplaceringar på portföljen? Ska jag köpa någonting? Ska jag placera ännu mer pengar i räntekänsliga aktier än vad jag redan har gjort? Jag har suttit och funderat lite på det idag. Men jag tycker fortfarande att min portfölj är så att säga, ganska lagom välbalanserad just nu. Så att jag känner inte någon. Jag skulle inte ha någonting emot egentligen att köpa fler SBB-aktier idag. Det är bara det att om jag ska göra det så måste jag sälja någonting annat. Och det är egentligen där kruxet kommer. För jag känner inte att jag har någon tydlig säljkandidat riktigt. Jag har vissa som jag sitter och funderar på som jag eventuellt skulle kunna ta pengar av. Men jag känner inte mig helt övertygad. Men funderingarna fortsätter. Och ju mer, skulle det bli mer av den här oron, ytterligare oro alltså. Och låt säga att SBB skulle falla ner mot 13-14 kronor. Någonstans däremellan. Då skulle jag antagligen inte kunna stå emot längre. Men jag har ju redan rätt mycket laddat i räntekänsliga aktier. Så att det är verkligen på gränsen här. Jag sitter och funderar på hur jag ska göra. Men som sagt, då måste jag sälja någonting annat. Det är det som är kruxet. Och jag har ingen aktie som jag sådär tydligt vill sälja. Och då blir det ju liksom lite knepigt att ta det beslutet. USA-börserna förresten har precis öppnat under tiden jag har gjort videon här. Och just nu så står Stockholmsbörsen i minus 2,9 och USA Dow Jones står minus 1,5, Nasdaq drygt minus 1%. Så lite lugnare utveckling i USA hittills, men det har bara precis öppnat. Vi får se hur det utvecklar sig. Ja, så där är mina funderingar här och nu. Ingenting har ändrats egentligen. Utan jag ser fram emot att inflationen kommer att vända neråt i Sverige inom kort, någon gång här under våren. Jag kan inte se det på annat sätt än att det kommer bli så. Och jag tror matpriserna mycket väl kan ha toppat i februari, möjligen mars, men alltså det är väldigt, väldigt nära en topp. Och då kommer vi direkt att få se en sänkning av inflationen. Det är jag övertygad om, och det kommer få stor effekt om matpriserna. Skulle matpriserna verkligen få sig en skjuts neråt i prisutveckling, då kommer det påverka inflationen väldigt mycket. Och till exempel om vi får en krona som successivt stärks här framöver. Vem vet, kriget i Ukraina kanske tar slut. Jag tror ju själv att det tar slut inom närmaste halvåret. Så att vi kommer också kunna få en väldigt stor positiv effekt. Det finns väldigt mycket som talar för. Dessutom går vi in i en sämre konjunktur. Det talar också för att priserna kommer falla generellt alltså. Det gör inte det på nolltid, men successivt. Och som sagt, jag tittar ett år framåt i tiden. Jag tittar inte här. Jag tittar inte nästa månad. Jag tittar inte ens två eller tre månader framåt. Jag tittar om ett år.
Det är det som är grejen för mig. Och jag har absolut ingenting emot att vänta ett år om jag kan få 50% avkastning på mina räntekänsliga aktier. Inga problem alls. Det är helt okej med 50% på ett år. Och det tror jag att jag kommer få. Yes! Jag tror jag stannar där för den här videon. Liten uppdatering. Sen får vi fortsätta följa såklart hur det går med den här schweiziska banken. Och om det möjligtvis är fler banker som kommer få hamna i någon typ av trubbel. Kan göra marknaden ytterligare nervös. I det korta perspektivet. Men är det lite längre så... Nej. Jag är inte bekymrad. Inte för det heller. Jag är lugn. Hoppas du är detsamma. Det är i alla fall avsikten med den här videon. Att jag vill tala om att jag är lugn. Sen får du göra din egen bedömning. Det är bara du som kan göra din bedömning utifrån vilken risknivå som du har och hur du känner det. Men jag vill gärna förmedla hur jag tycker. Så får du ta till dig den informationen eller förkasta den. Det är helt upp till dig. Tack för nu i alla fall. Vill du så ses vi igen.